Göta hovrätt dömer Nerius Belevicius till livstidsfängelse och livstidsutvisning för mordet på Lisa Holm i juni förra året. Det var en enig hovrätt som under måndagen fastställde tingsrättens dom. Nerius Belevicius har hela tiden nekat till brott och försvaret har hävdat att Belevicius DNA skulle vara utplacerat i efterhand, något som hovrätten inte tror på. Det är orimligt att det skulle ha gått till på något annat sätt än just där och då. När det gäller det här med att det är i förrummet, så finns det ju det här röret och de här snörningarna där på rör, märkena efter snören som har hängt där. Vi har hennes hårstrå där, vi har hennes och den åtalade mannens DNA på snören som ligger där under. Vi har hennes örhänge där, och då anser vi att det finns ingen annan brottsplats än den. Att någon skulle i efterhand ha planterat bevisningen där, eller för att dölja den ursprungliga brottsplatsen, det finner vi uteslutet. Utan det är där som det har hänt, enligt vår uppfattning. Det var i juni förra året som Lisa Holm försvann efter ett arbetspass på ett café. 5 dagar senare hittades hon mördad. Även Belevicius bror och fru greps, men de avskrevs senare från målet. Hustrun gav senare Belevicius alibi för tiden då Lisa Holm försvann, men varken tingsrätten eller hovrätten tycker att hustruns uppgifter håller. Enligt vår uppfattning så gav hon honom inte ett tydligt alibi för hela den här tiden, utan hon var väldigt säker på vissa tidpunkter här. Där kunde vi bara konstatera, det läste ju åklagaren upp då, att hon har ju lämnat lite andra uppgifter under förundersökningen. Och hon är ju också närstående till den åtalade, och då har man ju naturligtvis ett intresse av att lämna så fördelaktiga uppgifter som möjligt. Hustrun här avlade ju en vittnesed i Litauen. Kan hon på något sätt ha begått mened med tanke på att hon då har gett ett alibi som inte ni fäster någon tilltro till? Alltså det här, frågan om hon har begått mened och så vidare, det är en fråga som åklagaren och polisen i så fall får utreda närmare. Hon kan ju inte dömas för något sådant brott i Sverige, eftersom hon ju inte avlade någon ned här i Sverige. Och huruvida hon kommer att bli lagförd eventuellt för någonting i Litauen, det förutsätter ju att man konstaterar att hon har kommit med oriktiga uppgifter. Och jag kan inte säga att hon, alltså att de uppgifterna hon har lämnat är oriktiga. Däremot så anser jag inte att de i sig räcker för att ge honom ett tillförlitligt alibi, än som man tyckte att man kunde beakta dem. Vi har pratat en del om överföring av DNA och sånt här, och det har ju då anträffats DNA från hustrun på Lisa Holm i samband med att hon hittades. Mm. Vad kan man säga om de här DNA-träffarna? Alltså det är ju vad som väger tungt här för att det är den åtalade mannen, är just mängden DNA som har påträffats från honom då, som har påträffats på Lisa Holms kläder. Och i det här fallet så är det då, när det gäller hustrun, så är det en träff, och det kan ju, där kan man inte utesluta att den har kommit till genom sån här sekundär smitta. Förutom livstidsfängelse och utvisning ska han också betala skadestånd till Lisa Holms familj.